Tjo folket, idag ska vi meka späd. Vad är det som har hänt? Ja, den rasa. Fan, jag fick nålagras så att kolven slog i toppen. Men cylindern klarar sig, så jag vill ta på en kolv som har så länge liksom. Men idag ska vi byta cylinder, kit. Så idag passar vi på att visa hur man byter en cylinder liksom. Kanske inte många som vet. För jag är ju proffs på det. Jag har rasat så många mopeder. Så jag har fått ett cylinderkit av mopeddelar. Riktiga legender. Fick ett Malossi Sport 50 kubik. Finns länk i beskrivningen till mopeddelar. Ja, de har snabb frakt skulle jag nog ändå säga. Det kommer snabbt. Den där kom väldigt fort. Mycket delar av dem faktiskt. Oh my god. Ja. Vi har öppnat den innan. Vi har tjuvkikat om man säger så. Åh, akta! Oj! Fina grejer. Ja, okay. Då kan vi börja sätta igång och demontera späden. 5 minutes later. Nu ska vi ta av röret. Den grejen som kommer ut från cylindern. Och då gör man så här. Man skruvar loss muttrarna som sitter på här. Man tar ju loss röret för du kan inte ta av cylindern. Du har på röret. Då tar du med hela jävla röret och det går inte. Det blir krångligt då. Så nu, man får inte ta loss röret helt hållet bara så att det ligger lite så här så man kan få bort cylindern. Men nu ska vi ta av de här bultarna till toppen. Så att vi får loss allt. Tänk på att inte dra fel håll. Ja, då kör vi då. They know the name, now they treat me like I'm famous. X bitch mad cause I'm in a friend's playlist. Fuck boys sad cause they jealous I'ma make it. Nu har jag skruvat loss bultarna. Jag har ju bultar här då. Så nu är det bara att dra upp han. Sådär. Oj, nu kom den här. Så här ser min topp ut. Det här, så här ser min topp ut som jag har kört med nu. Ja, snyggt. Jävlar vad han har. Han har gått lite fett. Och där har vi en ring. Som man måste ha här. Ja, packning. Så att det inte kommer in grus i cylindern. Så nu är det bara rycka upp han här. Fint och försiktigt här. Drop! Då var cylindern av. Sen har vi kolven här. Ni ser ju den ganska fräk. Ska vi ta loss kolvklipsen. Då behöver jag en tång. Så. Och så. Så, nu är han ute. Man trycker ihop dem va? Ja, så, ja. Det här ser min ut då. Och sen trycker man ihop den för att få ja, ut den. Ja, de här pinnarna trycker man. Men det är ju olika på olika mopeder och cylindrar och skit. Så de här kan ju flyga iväg och sätta på dem. Så de här är alltid bra att spara. Så de lägger vi där. För att bara ta av en klips när man tar av det. Ska kolvbulten ur. Och ska bara få ut den också. Den lilla lymmen. Jag behöver nog ett annat verktyg. Now I think I have the right tool to this. For this work. Man får prova sig fram helt enkelt. Ja. Han kan vara lite krånglig att få ut. Ja, där. Nu så, nu kom han. Och jävlar vad han kom. En viktig grej är att ta papper eller duk eller vad som helst. Så att inte få skit i. Han är lite stor. Men dra han bara på mitten. Han är jävligt stor. Bara för att skydda mot skit i motorn sen. Så. Nu så. Nu blir han säker. Så. Så nu ska vi ha den här tången igen. Jävlar vad han satt. Ja. Och så blopp. Här är ju kolvringar då. De här kolvringar. Ja. Kolvklipsen. Man behöver bara ta ut en. Man ser den sitter fortfarande kvar. För man, så drar du bara ut den där denna inte sitter. Och här sitter nålagret. Det är att rasa. Jag fick ett från Månes. Vad satt det på för något? Det är satt på veven då. Vevstaken. Men den här kolven ser ju väldigt fräsch ut om man säger så. Jag menar med att den är fräsch att man ser ju inga repor på den. Eller här är lite men det är inget. Man ska, om man känner reporna då är det lite folk men. Om det går att köra med, då går det att köra med, säger jag bara. Kan vi jämföra faktiskt. Det är lite roligt. Men så, det svarta gör ingenting. Nej, det svarta, det är bara sot. Det är inget farligt.
Det betyder bara... Även om det ser läskigt ut så är det inte läskigt. Ja. Kan ju sa du vad det var för cylinder? Ja, Malossi Sport 50. 50, ja. Vad är det för skillnad på sport och vanlig 50? Portningarna i cylindern. Det är de här portningarna här. Hålen. Hålen. Som man ser. Ja. Och sen avgasportningen, stora. Här. Det här är mer öppet än vad det är på en vanlig. Då kanske det är halva eller sånt. Så det inte släpper ut lika mycket avgaser. Det är inte så stor skillnad, men de här orkar varva lite mer skit. Så är det. Man kan ju börja nu när man har så här, sätta på kolvringarna på kolven. Kan man hitta alla de här små markeringarna. Ja, de är viktiga. Att veta vart de är. Sådär. Nu är ena på. Så kan man ju... Och den sådär. Ska vänta, oj. Och sen så när man sätter på den så pressar man den mot den här lilla ploppen. Så ploppen ska ligga emellan öppningen. Jag har två kolvringar på min modell. Det finns även kolvar med en kolvring. Sådär. Och vad betyder pilen uppe på? På min är det fram eller så här. Pilen pekar mot, vad heter det, avgasporten. Så är det på min. Det jag har hört är det olika. Men det här är vad jag, det här var jag alltid har kört med. Och det har alltid fungerat liksom. Ja, vad är nästa steg? Kan man sätta på en av klipsen. Ja, på kolven. Och mitt tips är ju då att sätta på klipsen på den jobbiga sidan. Som för mig är här. Så insuget och skiten. Så där, på den sidan sätter jag på det. Det är enklast så. Märkte jag en grej här. Om man kollar på den här klipsen. Den här klipsen är så jobbigare än den här. Så jag kommer nog köra med... Men jag har brevarna. Här kommer vi se kanske. Det är enklare med den här. Att sätta på än den här. Så jag kommer nog köra med de här gamla. Så det spelar inte riktigt roll vilken... Nej, eller jag ska ju kolla så att det passar, sitter bra va? Ja. Det är nog det viktiga, det enda viktiga. Vad händer om den ramlar av när man kör då? Ja, då förstör det hela motorn. Så det är viktigt att de sitter i sitt spår. Kan jag kolla så här. Den kommer sitta så. Och det här är den jobbiga sidan. Och då sätter den i den här sidan. Den sitter bra i det, så det funkar med de här. Nu ska vi hälla upp olja i korken här. Tvåtaktsolja. Spelar man vilken olja? Om det är trimmat, som jag inte har nu, då är det viktigt att det är delsyntetiskt. Det här står på danska nu, men ja, delsyntetisk tvåtaktsolja. Det är okay. Så och 2%. Varför ska man smörja in allt med olja? Eller kommer den? Eller börjar med? Ja, så att den inte skär direkt när du startar. Så att den har smörjning, för det tar tid för smörjningen att komma in. Så det är väldigt viktigt. Ja, det är det. Folk brukar inte smörja in sina nålager så mycket. Det brukar jag göra, för det är gott. Kan man ta lite så här, smeta på lite gott så här. Ska vi gå och sätta på den här så länge. Så är det bara plöppa dit han, så här. In där. Jag tänker nog göra så här faktiskt. Han var lite jobbig när han var där nere. Så här är det nog lättare, tror jag. Så då tar vi kolven och kolvbulten. Detta kan vara lite krångligt att få på. Hänger man också kan nu hålla in här lite. Så att den här går på enkelt. Nu sätter jag på kolvbulten här igenom nålagret. Och allting. Så nu sitter den på så här. Så nu ska vi ta... den här och sätta på. Låsringen ska på nu. På andra sidan liksom. Så att inte kolvbulten bara hejdå när du kör. Det här kan vara lite krångligt. Det kan flyga. Så kanske inte smart att göra detta om man står utomhus typ. Nej, i grus. Ja, i grus. Inte så bra. Han var lite krånglig tror jag. Nu har jag inte fått i den. Där hörde jag lite klick. Och nu sitter den på där. Jag kan ta ett kik. Se. Sitter
Ja. För det är viktigt att höra ett klick. Men man kan ju ändå kolla så att den sitter i spåret. Och det vet jag. För jag är professionell. På. Ska vi ta en titt på packningarna här då. Ja, det är viktigt att inte skada dem. För då. Då får du köpa nya packningar. Och det vill du inte. Ja, här får vi nästan sätta igång tryckluften. Ja. Leo. Han var lite frigolitig. Det är viktigt. Säg att det är viktigt att det är riktigt. Det är viktigt att det är rent om grejerna. Så här. Den enda smutsen om man ska säga som ska på den är tvåtaktshåll i så fall. Nej, men vad fan! Packningen. Ja, packningen får plats. Och det är en sån här god packning som verkligen sitter där. Det var bra. Det var snyggt. För konstig och den låg askonstigt. Så hur många packningar är det på en cylinder? Här har vi topplockspackning. Skyddar mot att skit och grus kommer in i cylindern. Här har vi avgaspackning för min. Sitter här då i en liten skåra så. Och sen så har vi bottenpackningen. Sitter här då. Här längst underst. Så här. Så här vackert och fint. Så. Den skyddar mot skit också. Räcker det? Ja, det räcker. Ja, det är bra. Så nu har jag tänkt att smörja in cylindern. Och det är så här, nu har jag meckat. Så kan jag kolla på mina händer, de är lite sketna. Tänker om man, det är inte så bra om jag ska smörja in så har man grus på fingrarna liksom. Så tar man, doppar man så. Oj, oj. Så, när han insmörjade god. Ja, nu kan vi sätta på han då. Innan. Vi sätter på cylindern. Får man sätta på de här gängen. Vad fan, vad heter de? Jag har glömt av. Här ser man. De sitter här. Och det är här man sätter på röret då. För att skruva på röret. Ja, ah, det är de. Så det är de här då. Ja, jag kommer få använda de här muttrarna igen. Inte så fräscha. Du kanske. Du får nya om du vill. Vill du ha locktime? Oj! Jag kommer ta på locktime först. Lite grann så. Och det gör ju så att. Vad gör det? Ja. Så att de inte gängar ut när du kör. Kanske inte behöver ta så mycket. För jag har aldrig kört locktar på de här. Men det är alltid bra att göra det liksom. Men så är det bara att skruva på dem så här gott. Skruva på enkelt som helst. Tjopp, och där var de på. Man kan ju ta, vad heter det? Två muttrar. Sätta på dem och skruva på dem lite hårdare. Skruva på två muttrar bara så här. Och sen så är det bara. Det är försiktigt så här. Det ser, jag känner att ja, det tar lite stopp där. Så, och sen så är det bara. Så lossar båda. Så jag bara på samma på andra sidan. Så typ. Det blir bra. Då är det bara att sätta på, vet du. Då ska vi se här. Ska jag se markeringarna här. Det är så här, om du inte. Oj, satan vad enkelt det gick på. Det gick på första. Det här är ovanligt ska jag säga det. Så. Ja, man kan ju göra så här. Man kan ju bara kolla så att motorn rör sig fritt. Den rör sig enkelt. Nu ska toppen på. Jag har ju då bultar som sagt. Som jag sa innan. De här alltså. Ja. Folk, andra motorer brukar ju ha, heter det? Brukar ha som, de här som sitter i motorn, pinbultar. Jag brukar kolla så att de här går i lätt bara. Allihopa så här. Den går i lätt. Den går i lätt. Den går i lätt. Och den går i lätt. Ah, vad gott då. Så det är viktigt att hålla som jag gör så att denna inte lossnar. Den packningen? Ja. Vet du vad, kan vi lite. Så här kan vi göra faktiskt. Jag häller lite olja i här. Oj. Lite grann så va. Så. Så. Det blir bra. Så nu kan jag sätta på toppen. Ska vi se om vi har suttit på den perfekt här. Och det börjar gänga direkt.
Här får man justera den lite. Så här, för den går ju fortfarande att röra så här. Han gängar först. Han gängar direkt. Men tur var det. Och den här gängar också fint ner i blocket. Så vad gör man om det inte gängar? Man får bara... Ska man ta i som fan då och bara käffa? Nej! Det ska ju gå lätt va. Så det är bara att försöka leta efter gängarna. Kanske ta av den och sätta på den igen och prova. Ja. Skruva tills det blir lite trögt brukar jag. Det måste inte sitta skithårt. För om du får gängpaj då... Ja, då måste du gänga om blocket. Och det är ju inte roligt. Va? Den är trög. Den är klar, den bulten. Den är klar. Den är klar. Och den är klar. Så. Och då var cylindern på. Så nu kan man ta av tändstiftet från den förra. Eller om du har köpt nytt. Jag har BR8 HS på den här. HS är kortgänga. Här. HS, kortgäng. Sen så är det ES, det är långgänga. Hur vet man vad sin moppe ska ha? Ja, kanske det gör. Jag har faktiskt ingen aning vart det står. Man får skruva loss det och kolla bara. Man ser ju. Så vad för färg ska tändstiftet vara? Ja, som O'boy ungefär. Brunt. Ja. Yeah. Om det är svart då går den fett. Och om det är vitt då får du gå upp i munstycke. Då går den snålt. Det är bara att skruva på den så här. På den så här. Så kan man skruva på den så. För nu sätter vi på röret tycker jag. Och då är det viktigt med den här. Det är avgaspackning. Så den inte läcker. Avgaser och låter skithögt. Så. Alltså, alla har inte samma packningar. Vissa kan ju ha TA det. Då har man en typ papp. Eller ja. Så här, som är över hela. Sätter man på sina fina muttrar som man har fått från Theo. Subscribers får ni gratis muttrar. Många då. Bim. Så är det bara att skruva på röret igen. Om man inte har ett rör. Men. Nu är det tyst. Jag ställer att jag lär mig frågor. Vi bytte ju detta röret. Ja, det var hyfsat nyligen. Gå och checka den videon tycker jag. Banna mig, ni ska göra. Då byter vi rör. Och det röret är ju också från mopedela. Länk i beskrivningen. Men vi testar att starta den då. Ja. Okej, du kan gå igenom så här. Vad kan problemet vara om den inte startar? Vad tror du oftast problemet kan vara? Felmonterat. Så ta av allt och kolla, dubbelkolla liksom. Ja. Eller dubbelkolla från början. Ja, så kan man ju börja med att snöra runt den lite försiktigt. Sen kan man ge en rejäl kick. Jag har ingen tomgång. Då kan man lyssna om man hör några missljud. Det låter bra. En viktig grej. I alla fall om du har luftkyl då, som denna är. Det är viktigt att sätta på kåporna så att luften gör något liksom. Så att luften hjälper. Ska vi få med denna? Nu har vi provkört mopeden lite grann. Så att bara så att se så att den driver framåt. Och går. Men man får inte köra så snabbt i början. De första metrarna liksom. Det är senare man kan börja gasa lite mer. Man ska inte köra fullgas för det mesta. Eller man ska inte plåga den det första du gör kanske. För då den kan värmenypa. Men ja, den går gud. Hur länge ska man liksom ta det lugnt då? Det rekommenderas det.
Det rekommenderas ju 50 mil. Att hur mycket, alltså halvgas? Jaha. Nej, tre kvarts. Tre kvarts. Ja. Min är typ likadant på tre kvarts och fullgas. Och men ja. Men halvgas skulle jag säga ändå. Ja. Jag bara ligga och krusa. Inte toppa den första man gör. Bara ligga och ha det gött. Strök. Inte stunta det första man gör. Allt då. Det var allt. Ja. Ja. Likea och subscriba. Gå in och köp. Dela på mopeddelar. Enkelt. Länk i beskrivningen. Ja, länk i beskrivningen. Tack som fan tänkte jag säga. Men ni får kommentera om ni vill ha mer tutorials och på vad ni vill ha tutorials. Om det här blir bra då, vad ni tycker. Det är alltid härligt att få feedback liksom. Så, hej då!